Wikström, vi vet att det avgörs. Men också som du säger att Lansson kommer att åka härifrån besvikna såklart. Helt Jepsen. Och så Cederholm som börjar på det viset. Och Emil Berlin. Chippa Götu studsar in den. Lugnt, stiligt och Blanche är säker från... Det är ju ett inspel. De har praktiserat stora delar av det här slutspelet, Adam Blanche. Helt Jepsen, Andreas Hederholm. Och målet är tomt. Chippa Götu. 2-1 Sävehof. Som rör sig med små medel. Och det visar den vid första räddningen. Där visar han det igen. Den norske gutten får arenan att brisera. Och den kan man ju ta. Jo då, han är en välvän. Jag börjar med lite räddningar här. Å andra sidan ser vi skott. Den där på Cederholms också. När han öppnar luckan. Det är mycket om honom idag. I Trefansas försvar. Och Adam Blanche. Som jublar. Ja, här har man ingen som går ner på linjen. Framförallt för en Öfors inte riktigt van att stanna. Väldigt skillnad på inledningen senast. Sävehof här. Marcus Olsson gör mål. Lurigt skott här. Ja, så han har imponerat sin till Filip Henningsson samtidigt som... Titta hur han gör. Och det är en suverän räddning, Jenny. Ja, det är det. Också smart. Då har han börjat den här matchen bra också. Och han tar! Ja, det har han. Det är också bra. Ja, precis. Men ligger kvar högt med högerhanden. Achipa Götu. Han gör mål! Det är ju en spelare som... När man tror att nu... Ja, Mittuna har ont när han kommer hem sent. Och då är Sävinge där av den unge målvakten. Och som du säger så lugn här. Ligger kvar med armarna. Gör ingen spänning med Hallén som hoppar på en rätt så liten vinkel. Det kommer Frändöfors. Och den starke Jormala. 3-4. Frändöfors. Jormala. Och Sävinge! Han är löjligt bra! 3 kontringsräddningar. Och titta där! Pontus Brolin. Sakta men säkert har han... Sävinge åker här och sen har vi Pontus Brolin så imponerad över hans finalspel och hur han tar den här uppgiften. Och sen Sävinge. Som är förstklassiga, delikata och alldeles utom ordentliga. Jormala den gången ner i hörnet. Det är inget bra skottläge. Och sen ser vi den här ytan där Jormala har... Helt vidare. Handen är uppe. Helt Jepsen. Efter en... Svårt för alla återigen att byta på det här skottet. Berlin, Andersson, Moberg, Espen, Harberg. I början av matcherna, men när skottet kommer så här rapp. Vi skadar, vi har fått lära oss om. Den passningen är från Helt Jepsen. Och det är ett skit av slut. Hampus Henningsson. Nu exempelvis i detta är det Jormala. Och då går han Chippa Göte upp och gör på det viset. Att man har absolut hittat lösningar i sitt försvarsning från Helt Jepsen och skjuta där. Marcus Olsson, han är där, men kan inte hålla den. Känning efter att de gick upp på det. Andersson Moberg. Så där spelar de handboll. Och här kommer Marcus Olsson. Snabb replik. Ja, det får man säga. Precis, och sen är det precis det här. Andersson Moberg är bra på att avsluta. Och sen ser vi det här skottet, den går upp på... Det var väldigt bra försvar. Nu är målet tomt igen. Ja, men titta där då! Ja, Filip Henningsson. Det är också Sävehof som har gjort en hel del. Båda lagen har sig tillbaks. Felix Möller får den. Efter fint inspel. Och just det, från Chippa Götu då. Och Espen räddar! Som sagt, Espen i... Andersson Moberg. Espen Kristens. Så. Vi ser en hel del spelare som har spelat. Ofta bäst när det gäller som mest. Han gör mål på det viset då. Ja, då gör han så istället. Den verktygslådan. Hittills idag och det här rappa skottet. Rakt över huvudet på Berlin och ner det skottet. Och sen ser vi som du säger den här tekniken som... Skulle trä in det till Felix Möller, då kom Hallbäck! Förlåt att jag skrattar, men det är inte det! Alltså, det är Linus på linjen som kommer där. Och han lyfter taket där inne. Han läser situationen, här är det Andersson Moberg. Och så Olli mitten! Så fin i sin satsning här. Och de tönner sig in och bara fortsatt.
Och då räddas Hevinger. Han väntar så länge, Selin och Hevinger. Och sen hinner han reagera. Här ser vi. Men alltså det som han får uppleva det. Publiken höjer volymen. Håll i mitten, gör då så. Håll i mitten. Och det är ju ett Sevå som är igång med mitten. De håller igång bollen lite bättre. Andersson Moberg. Ja, vilket fint avslut. Den där snabba, rappa handleden. Det är 11-12, en minut, tre sekunder kvar av första halvlek. Där förlängningar. Här kommer Marcus Olsson. Och han spelar in det till Jormala. För Marcus Olsson. Så det är Espen Christensen. Och Helt Jepsens passning utmärkt. Hallén. Anton Hallén. Och då lägger han den mellan benen kyligt och Brolin. Nästan inte spelat anfall. Och så går han in förra finalen med kniven på strupen och gör 5-5 på straff. Lämna vidare för Frändö. Fors. Frändö högt upp och lämnas. Heter Jordbala med Per Oskar Sävinger. Här däremot är inga små marginaler utan det är ju Sävinger som är... Sävinger. Den passningen är för Sebastian Karlsson. Espen är med. Målet är tomt. 14-13. Taket lyfter. Det är vårt bästa anfallsspelare. Vilket läge Karlsson får med. Det är med vänsterhälen som vi ser här. 7-6. Salihi. Oj, han lägger en mittbena där. Ja, precis som du säger. Du menar ju att han skjuter nära huvudet. Just det. Det kan man ju lugnt säga här. Och han gör mål. Och så peppar han publiken ytterligare. Också fin match, Alén. Nu har jag aldrig spelat fem. Oj! Chippa Götte. Ett snabbt klipp. Och här Marcus Olsson. Liten vinkel. Sävingen stänger. Innan han försökte inspel. Här är målet. Tomt, ja. Och stolpe. Och så... Droppnätet får inte känna på bollen. Så att han kastar på den på en gång. Han hade absolut bakom så mycket som han brukar. Ribbans överkant. Så också haft ett tufft slutspel med den här smällen i huvudet. Ja. Kom in och visa. Och jag förstår förra matchen tycker det var samma sak. Spante. I mål. Snabb replik. Smart av Sevå att trycka direkt. Försvarsbyten i Kristianstad och här går man hela tiden på kant. Sebastian Spante. Här är det Marcus Olsson och det vet ni. Det susar här också av mig för det som händer är 7-6. De har alltså ingen målvakt inne när man tar det här skottet. Han är på den. Men då är det Filip Henningsson med ett viljemål. Studsar rakt ut i Kristianstad här igen. Espens fina parad. Var tre mot ledning för något lag. Är Japan. Och där ligger Hallén. Och här är det Helt Jepsen. Och det är Kristianstad just nu. Från underläge. Det här är ett speciellt läge. Man börjar på det viset. Jo, jag tackar. Ja. In Marcus Olsson. Och titta. Titta på denne Marcus Olsson. Salihi! Snabb replik. Så gör Sävehof ofta mål, ja. Här är en spelare som har spelat lite mindre mycket energi kvar. Sen som du säger, fysik. Och så brister det. Målet är tomt, Spante. Och då får Sebastian Karlsson göra sitt första åt Sävehof-klacken. Lite här ser de om, tycker att det är rätt att vända spelet då. Och sen som du säger, Spante ville bara vara helt... Salihi! Den breda, hårda passen i ett vackert mål. Framförallt också rörelsen på sig, även om man faktiskt är väldigt snabbt på plats här som vi ser. Spelar man 7-6 i Kristianstad, men med 4-9 meter spelare istället. Och titta hur han kämpar! Filip Henningsson! Och han är på den! Men det får man ingenting för. Men han är där och nosar. Straffarna i slutspelet och sen ser vi. Men också är det smart att gå in med 4-9 meter spelare istället. Mer Olsson. Olsson Sävinger! Men Hallén sätter dit den. Ja, helt rätt person att ställa på den linjen idag. Trygg handboll han har spelat idag, Hallén. Ja.
Här kippar Götu. Andersson Moberg. Handen uppe. Här kommer Marcus Olsson. Och där är han. Den är magisk i Sävinger. Gör vad de ska. Men också Olsson här rakt. Han glider över hela täcket. Och sen är ändå Sävinger i det. In mot Blanche. Men det hackar lite. Men vad kylig i läget är med Berlin. Det är kylig. Ja, det är en sån handbollsspelare som... Han kanske är stressad, men det syns inte igen. Och då nyper Hent Jepsen den och kastar i mål! Mattias Hent Jepsen! Lite det jag sagt. Arshipadete gör självklart bra saker, men här... Kan hon göra det igen? Detta ser vi av. Här håller mitten. Håll i mitten! Espen Christensen! Espen Christensen! Som vi har pratat att Christensen kommit igång i det här slutspelet så har han... Här kommer Marcus Olsson! Han gör mål! Kungen av Kristianstad! Och då kommer det målet från Emil Berlin. Tocken är säkert. Nej, får också. Men å andra sidan är det andra som har fått göra det också idag, så vi släpper det. Det är Marcus Olsson som kliver! Oj, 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 oj! Det är helt sjukt. Vad är det för en människa? Spante! Oj! Där är han! Espen Christensen! Det är Filip Henning som får ta emot publikens jubel. Riktigt upp i den anfallshandbollen som de brukar visa, men det... Det var en vacker bild, det är där också. Sportchef Stenbäcken från Sävehof. Ett av sin propagandafinal. Det är SM-guld för Kristianstad. Ja, det är ingen som orkar spela längre. Man spela varje... Espen Christensen får avrunda med guld. Sävehof kan ta bussen hem till Partille. Det kommer svida. Men Simon Möller, ligans bästa målvakt, skadad. Simon Möller, sen Sävinger. Han har verkligen gjort det han kan.